Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. LJ Trim, motorrenoveringar. Den 19 juli arrangeras Glimt TV Open på Bryngfjordens golfklubb i Karlstad. Vi tänkte att vi skulle kolla läget på banan så här en vecka innan det är dags. Och vi fick följa med när de gjorde en så kallad stimpmätning för att avgöra snabbheten på greenerna. Andreas Bäckström har varit här och testat stimpen, 11,5 är han nu. Ja, det är väl på i överkant. Vi försöker ligga med runt 10 till vardags, men inför tävling 11,5. Mm. Vad säger du, hur har ni gjort? Ni har ju fått verkligen en bra finish på greenerna i år. Ja, vi har haft ett fantastiskt år och det är ju mycket banpersonalens förtjänst som jobbar hårt i vinter. Det var en tuff vinter med snö och ja, lång historia, men de har jobbat hårt i vinter framförallt för att få en bra start och nu har vi haft bra hela året. Mm. Glimt TV Open 19 juli här då, torsdag på Bryngfjordens GK här då. Vart lägger ni stimpen då? Ja, alltså tävlingsveckan, det är ju golfvecka som Glimt TV Open går på torsdagen. Försöker vi ligga någonstans mellan 10 och 11. 11 upplevs nog i ja, lite snabbt för den vanliga golfaren. Tittar man på TV, då ser man golfare som gillar ett stimp runt 11. Så det är väl lite mer på proffsnivå. Så vi försöker ju ligga 10-10,5 under Glimt TV Open. Mm. Hur bedömer man, är det olika på Europatoren och USA-toren? Eller är det beroende på hur undulerade grinerna är? Ja, det är de här riktigt stora tävlingarna. De har ju så snabba griner så att det knappt är spelbart. Tittar du på Europatoren försöker de ligga runt 11-11,5. Och då tycker proffsen att det är perfekt. Så lite överkant för oss, men 11 är bra. Men den som inte är riktigt med när man kommer ut och det går så fort, och det kan bli en del överraskningar. Ja, det kan det bli, och framförallt den stora skillnaden är om det är uppför eller nedför. Det vill säga, har man 11 på stimpen, får det nedförsputt och det kanske till och med lite mer vind, då blir det kanske upp mot 16-17 i fart. Uppför så ligger det kanske på 8. Alltså det blir ju snabbare en grin är, desto större inverkan har ju uppför än nedförslägen. Banans kondition i övrigt då, grinerna är ju top notch då, men i övrigt? Ja, banan är i riktigt bra skikt. Det vi väntar på nu, det är lite regn, så att de här ytorna som inte kan vattna, där är det ju torrt. Och det är framförallt ruffytor och vissa delar av fairway. Annars är du nöjd? Ja, jag är supernöjd. Det är en sån här sommar och nu prognosen är att det ska fortsätta till september. Men lite regn skulle inte skada. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. LJ Trim, motorrenoveringar.